Sanna Nilsens stora lycka med kärleken Joakim, nu är hon ivrig att få visa upp dessa två. Julen är en magisk högtid där alla får chansen att tillbringa tid med nära och kära. Och en person som njuter för fullt är folkkära artisten Sanna Nilsen. På sin Instagram visar stjärnan upp stora lycka med kärleken som får alla fans att smälta. Julhelgen med dessa två, skriver Sanna till kärleksfulla bilden. I flera veckor har det planerats in i den minsta detalj för att få till den perfekta julen. Inköpslistan över det som behöver handlas till julbordet har bockats av och vi har fått se Kalle Anka och hans vänner fira jul ännu en gång. Ja, årets jul har redan passerat blixtsnabbt förbi och snart stundar ett nytt händelserikt år. Och det är precis det som också väntar Sanna Nilsen. För en tid sedan bekräftade stjärnan själv att hon ska bli en del av gänget som arbetar med Änglagård, musikalen. Då Helene Sjöholm lämnar musikalen efter en framgångsrik höst, tar Sanna Nilsen över stjärnans roll som byns matriark Rut. Det ska bli fantastiskt spännande att få spela en sådan roll. Att gå från den lite glammiga Fanny Bryce i Funny Girl till Rut från Yxared. Man får väl plocka fram sitt äldre jag helt enkelt. För mig är Rut en eldig och filterlös kvinna. Det är raka rör hela tiden och jag älskar det, sa Sanna Nilsen då till TT. Sanna Nilsens stora lycka med kärleken Joakim Ramsell. Men innan det är dags för Sanna Nilsen att gå bredvid Helene Sjöholm och lära sig alla nummer utan till, väntar förstås en del ledighet. Under julen har nämligen folkkära artisten tillbringat tid med familjen och njutit av att få ladda batterierna. Stjärnan som välkomnade en son hösten 2021 tillsammans med kärleken Joakim Ramsell har tagit tillvara på den magiska högtiden till fullo. Det är på sin Instagram som Sanna visar upp hur sambon och deras son myser för fullt. Deras lille son Gibson som har ansiktet bortvänt lutar mot sin pappa som håller om den lille pojken. Och det råder ingen tvekan om att synen av far och son tillsammans gör Sanna varm i hjärtat. Julhelgen med dessa två, skriver hon följt av ett hjärta. Därför visar Sanna Nilsen inte upp sin son Gibson. Och att sonens ansikte är bortvänt på bilden, har sin förklaring. I en tidigare intervju med Amelia, har Sanna Nilsen berättat att hon är väldigt mån om att hålla sonen borta från sociala medier. För stjärnan och sambon är det viktigt att sonen Gibson själv får välja, när han är tillräckligt gammal, om han vill synas i offentligheten eller inte. Under allsången kommer Gibson få titta på djuren, åka tufftåg eller käka. Han kommer ha det så himla mysigt och kolla på när mamma jobbar, men han kommer aldrig sitta i publiken och vara offentlig. Det är för hans skull. Han får välja själv sedan. Jag skriver gärna om honom, men vill hålla honom privat så länge det går, har hon berättat för Amelia.